Vilken del gillar du? Den här. I give Vango. I give Vango. What's up YouTube and welcome back at it. Idag är jag inte själv utan idag sitter jag med min kära syster Vivian. Vill du presentera lite eller? Hej allihopa, jag är Vivian, Keshias syster. Yay. Och vi har med henne här idag för att vi ska göra en sån här 20s. Vad man ska tänka på inför your 20s. För att om ni inte vet, eller alltså jag tror inte folket vet, men jag har precis fyllt 20. Och hur gammal är du? Jag är 30, ska fylla 31. I've been 20. Vi har passerat den. Ja, så det är typ 11 års skillnad mellan oss. Så hon vet ju, alltså hon har ju basically gått igenom det. Och därför ska vi som är 20 minors, eller inte minors där, men yani, vi ska ställa frågor till henne som vi vill ha svar på för att vi inte ska samma misstag, right? Yep. Många grejer att tänka på. Men för till att börja med, när var du 20? Så vilket år var det? Ja, okej, så det var ju länge sedan jag var 20 år gammal. Jag var 20... Ja, men nu är det 11 år sedan jag var 20. Och ja, jag minns det som att det var igår faktiskt. Nej, för riktigt, du kommer ihåg? Jag kommer ihåg. Damn. Med 20. Alltså mycket hände, men... Okej, så märker man skillnad? Alltså märker du skillnaden på att vara 20 och 30 år? Alltså, och vad är det som är skillnaden? Jo, men skillnaden är att man har ansvar. Alltså som 20-åring, ja men vissa kanske bor hemma om man inte bor själv. Och då är det inte lika mycket ansvar. Så jag märker skillnad i just där, hur mycket ansvar jag har och hur mycket ansvar som så här, förväntas av mig på ett helt annat sätt än när man är 20. Och det här med du sa ju bo själv, för du flyttade ut när du var 23. Ja, exakt. 23 var jag. Och alltså, för när tycker du man ska flytta ut? För jag bor hemma, men jag bor bara med min mamma och pappa. Ja, vår mamma och pappa. Just det, ja. Vår mamma och pappa och vi har en bror också, min storebror. Och hennes lillebror då. Hon är äldsta barnet, har du sagt det? Ja, just det, jag är äldst. Du är äldsta barnet. Jag är äldst barnet. She's the eldest. Och jag bor ju som sagt hemma, men det är bekvämt att bo hemma. När tycker du man ska flytta ut? När man, alltså, så här, eller finns det press på ålder? Alltså jag tycker inte det är press på ålder på det viset. Men när man är 25, då tycker jag att det är dags att börja flytta ut. För att då är det liksom så här, ja, nu måste du etablera dig, bli en egen människa. Alltså du är snart vid 30, alltså du snuddar vid 30-årslinjen. Då tycker jag så här, okej. 25 är liksom maxgränsen på att bo hemma, om man säger så. För man måste bli sin egen person också. Inte bara så här, vad föräldrarna, alltså vad du visar till dina föräldrar. Okej, så när man är 25 basically. Alltså börjar man ta livet seriöst då? Alltså såhär livet, alltså grejen är, för jag är 20 nu, jag tänker typ, jag var 19 typ förrgår. Alltså såhär, jag tar inte livet så där seriöst, förstår du? Nej. Och får man en sån här, oh my god, nu måste jag börja ta livet seriöst, eller hur är det sådär? Alltså grejen är den, där kommer jag faktiskt komma med lite vetenskapliga saker att säga. Men när man är fortfarande under 25 år, alltså såhär, då är det liksom, det är faktiskt bevisat att hjärnan har inte utvecklats ordentligt. Hjärnan utvecklas, alltså som, det finns en sista del av hjärnan som inte är utvecklad, på engelska heter det prefrontal cortex. Jag tror det är så här, främre delen av hjärnbarken eller något sånt där på svenska. Den har inte utvecklats fullt ut förrän man är 25. Och då brukar jag liksom, för innan, jag visste om det här förut, men jag brukade inte riktigt fatta liksom, vad är skillnaden, vart händer switchen mellan att man är, liksom, känner sig som ung och så här, att ta livet som så här, young, wild and free, och mellan så här, okej, nu är jag vuxen, nu måste saker börja hända, alltså ansvar. Den kommer ju mycket tidigare för att man går på universitet, man går i gymnasiet och sådana grejer. Och den är liksom, den är mer baserad på vad föräldrarna vill, vad samhället vill. Den är inte riktigt så här att du känner den pressen på det viset.
förrän du blir över 25. Det är då pressen blir mer individualiserat. Att den inte baserar på vad mina föräldrar vill eller vad samhället förväntar sig av mig. Utan nu är det så här, oj, nu sätter jag en viss press på mig själv som person. Och jag tycker inte det händer förrän 25. Och jag tycker det är sant som de säger, att det blir som en switch. Och det är för att den här prefrontal cortex, den liksom den blir mer samman i den åldern. Och innan det så är man mer risk. Man är risktagande. Man är risktagande, man är mer, alltså man vågar lite mer än man skulle gjort om man är över 25. Damn, så det är något som man känner? Ja, alltså det är en switch som händer och den händer vid 25. Den switchen skulle jag säga att den beror på att alltså, problemen man har eller kommer att få blir mer individualiserat. Du får inte press av någon annan, du sätter press på dig själv. Okay. Och då är du så här, oj, jag kan inte vara ute och dricka hur länge som helst, för nu imorgon ska jag gå och jobba. Jag måste tjäna pengar för att jag måste betala den här räkningen. Och du vet, så här, det blir inte att någon annan säger åt dig, utan det blir mer att du märker så här, oj, jag måste faktiskt göra någonting åt saken. Vid 25. Vid 25, jag har 5 more years to be wild. Ja, exakt. Du har 5 år till och bara leva livet och bli young, wild and free innan den där switchen kommer. Skulle jag säga. Så det är liksom så här, det vetenskapliga. Och jag är väldigt inne i vetenskapliga. Ja, hon är alltså bara, wow, den här tjejen. Jag har lärt jättemycket, men det är tack för det jag har lärt mig såna här mystiska saker. Konstiga grejer. Jag har lärt mig så sjuka saker, det är helt sinnessjukt. Så, för grejen är, alltså det enda jag kände var bara shit, jag måste, alltså när jag tog så här, jag måste ta livet seriöst. Jag vill ju också någon gång gifta mig, hitta någon, få barn kanske, såna saker. Tycker inte man ska ha bråttom i frågan. Eller inte bråttom, men hur ska man, för tänk om man träffar någon, man gillar personen och sen det funkar inte. Alltså det här kan jag bara prata från min egen erfarenhet. Ja, i och för sig. För allas erfarenhet är lite olika. Folk kommer in i 20-årsåldern med lite olika bagage. Så vissa har liksom haft en tuff uppväxt och kommer in i 20-årsåldern känner sig som att okej, jag är 40 bast. För att Abid drog light. Liksom. I och för sig. Det är så då, de bor redan själva, de betalar redan räkningar, de är etablerade och sådana grejer. Så för dem är det mer liksom så här, klockan tickar men väldigt sakta. Den korrelerar inte med deras livserfarenhet. Så det jag kan säga utifrån min så här livserfarenhet är att jag tycker inte man ska ha så bråttom redan i 20-årsåldern, utan där är det mer så här fokus på okej, vad vill jag göra med mitt liv framöver. Och det ska vara liksom ett beslut som du fattar för dig själv, inte för så här, min mamma och pappa återigen. Det låter som att jag är största hataren av vad föräldrar tycker. Men jag är inte det. Och jag är väldigt så här, den generationen som försökte pleasa sina föräldrar ganska mycket. Och var liksom så här, skulle vara duktig i skolan, skulle göra sig, skulle göra så. Men jag tycker den här nya generationen att ta det föräldrarna säger med en nypa salt. At the end of the day, det är du som kommer sitta där och gå till det där jobbet och alltså så här, handskas med de människorna, tjäna de pengarna du tjänar i slutändan. Så att jag brukar tycka så här, i 20-årsåldern etablera, vad vill jag göra 5 år framåt, 10 år framåt och gå efter det, ha en plan för det liksom, och sen följ det. Lika mycket, okej, jag säger inte att så här, jag vill vara en DJ. Alltså, nej. Jag menar alltså så här, ta någonting som är seriöst, som kommer gynna samhället, som kommer gynna dig, som kommer tjäna pengar. Inte så här, jag vill vara en DJ. Då kan du side-hustla med det istället. Om du verkligen brinner för det. Ja, om man verkligen brinner för det. Och sen det är en annan grej, om du är jätteduktig på det. Så här, vi snackar så här, som du är fotbollsspelare, så här, jag är Mbappé och så här, då kan jag bara, om vi kör på det, satsa på det. Men då ska du vara väldigt duktig, och det ska vara duktigt som andra säger, inte som så här, du tycker att jag är duktig. Det ska vara en duktighet som så här, alla säger. Du behöver inte säga att du är duktig, utan det ska bara komma så här, åh men gud vad duktig du är på
etc. Så nej, jag tycker inte man ska ha så bråttom i 20-årsåldern. Jag tycker att man ska ta det lugnt, etablera så här, vad vill jag göra, för nu är du gymnasiet bakom dig, men då universitetet framför dig. Då är det så här en liten mellan... Det blir så här en liten mellangrej. Men du vet, tänk om det finns 20-åringar där ute som inte har alltså, som har verkligen noll aning vad de ska göra. De känner sig trapped, vi är lost, men vad vi ska göra. Vad säger du om dem? Jo, men jag säger så här, om man har noll koll på vad man ska göra och vad man vill göra, då res. Det brukar vara min största advice. Alltså alla som kommer så här, jag vet inte vad jag ska göra med mitt liv. Res. Och jag menar inte res på sån här, jag ska till Bali. Alltså jag menar inte en sån resa. Jag menar en resa av att upptäcka sig själv och vem man vill bli. Och då kan jag bara så här, gå tillbaka till mig själv. När jag reste, nej, jag tog mitt pick och pack när jag var 21 år gammal och åkte till Australien. Visserligen det var med universitetet, jag skulle utbyta studier, men det var det bästa jag gjorde, för att jag var inne i en sån här, jag orkar inte med mitt liv, jag vet inte, alltså så här, tänk dig i 21 års ålder, okej, nu är du 20, så du fattar inte grejen. Men det är sjukt när jag tänker tillbaka så här, min prefrontal cortex, den var inte där, och jag sitter och bara, hej då, jag ska till Australien för 6 månader och jag åkte dit själv, inte en enda kompis var med mig. Alltså allt jag gjorde där var helt själv. Jag lärde mig så mycket om mig själv, vad jag vill, jag blev mer självsäker, tog livet lite mer på allvar. För du vet, man åker till ett annat land, man ser hur andra människor har det, och det som var så här, en direkt chock för mig när jag åkte, det var liksom så här, med universitetet. Där borta var det, du betalar för din universitet, så du har bara en chans på dig, eller 2 om du så här, krigar med läraren, att klara tentor och sådana grejer. Men meanwhile, här i Sverige, vi har så 6 gånger på oss att klara tentor. Och det var för mig så här, det satte sån press. Jag var så här, oh my god, jag måste klara den här tentan, det är på liv och död. Alltså bara en sån liten grej. Alltså så att jag fick uppleva det gjorde att jag uppskattade, alltså så här, Sverige mycket, mycket mer, och så, men det gjorde mig också mer disciplinerad att så här, veta att jag har inte den här privilege av att så här, jag har 6 gånger på mig, för det är en tendens att man hamnar i så här, jag skiter i tentan, jag har inte 6 gånger på mig, och så och klarar den. Ja, det där. Så det, bara den resan gjorde så att jag blev lite mer självsäker, jag blev liksom jag tog mig själv mer seriöst, och jag visste vad jag ville ha. När jag väl kom till Sverige, jag var så här, vi måste klara den här utbildningen, jag måste ha lägenhet, jag måste ha det, jag måste ha det. Ja, det blev så där? Ja, det blev så. För att nu har jag ju fått smakprov på vad som kan vara. Så varför ska jag då bara låta det vara en smakprov? Jag måste ju så här, gå all the way med det när jag väl kommer hem till Sverige. Alltså från Australien. Så jag brukar säga så här, om du inte vet vad du vill med ditt liv, gå på en resa, och helst utan vänner. Jag vet att det är så svårt i 20-årsåldern. Inte alla är lika modiga som mig och independent som mig, som bara tar sitt pick och pack och reser. Men om man är modig nog, så gå på en sån resa, åk själv. Men var också försiktig. Det är alltså en video, helt, alltså så här, vad man ska tänka på utomlands. Men var försiktiga, var inte naiv, för det är tendens att man blir naiv när man åker utomlands. Tro lätt på alla. Tro på alla och sådana grejer. Men om man är självsäker i sig själv, åk på en resa. 100%. Ni hörde henne, ni som inte vet vad ni ska göra vid 20 bast. Leave this country. Exakt. Åk till något land som är inte lika privilegierad som Sverige, där du liksom kan se fattigdom, alltså inte så här fattigdom så här att det vi vill inte stereotypa, men där det är inte lika etablerat. Vad kan det vara? Men Thailand skulle jag säga, en sån här mellangrej. Och åk inte dit där turisterna åker. Lär känna så här barnen på ställen. Du kommer se liksom så här, oj, här behövs det någonting här. Man får liksom så här inspiration på ett helt annat sätt.
så här, de har inte rinnande vatten så här, på ett bra sätt. Jag kanske ska bli en vattenhydrocivilingenjör när jag kommer hem. Alltså man kanske får passion för det. Till exempel. Och det där är sant, jag tänkte inte på det. Man kanske säger, oh my god, det här måste jag göra. Ja, exakt. Man blir typ så här, de har inte så bra med så här, hus. Ja, men då blir det så här, jag kanske ska så här, bli något inom bygg. När jag väl kommer till man kanske får passion för det. Eller man hjälpte typ så här, jag vet att det är väldigt populärt att hjälpa. Man går som en så här, volontär och hjälper ställen för att bygga en skola. Och medan ni håller på så här volontär och bygga skola så bara, det här med pedagogik var så intressant. Då man kanske ska bli lärare som det sa oss. Ja. Och så. Så att åk till resor som är så här, kommer vara av det, alltså det jag menar karriärmässigt, exakt. som kommer vara liksom så här, ge dig något i själen. För du pluggade ju efter gymnasiet, så pluggade du direkt. Ja, exakt. Och du skulle bli sjuksköterska, alltså du blev sjuksköterska. Ja. Och alltså så här, för att typ jag är där nu, jag ska ju bli lärare. Tänk om inte jag vill vara lärare om 5 år. Och för jag kommer inte gå tillbaka till universitetet, det kan jag helt glömma alltså. Jaha. Ja, det är ju det, alltså man måste så här, alltså jag tycker med sånt, man måste veta liksom så okej, jag vill inte bli lärare, alltså jag blev lärare och så vill inte jag vara det längre när jag väl så här inser. Om man inte vet vad man vill göra, eller man kommer dit, du har pluggat och så bara, nu ångrar jag mig. Jag vet inte vad jag vill göra. Då tycker jag att man... Mardröm alltså. Riktigt mardröm. Men då tycker jag att man ska utvärdera, vad vill jag med livet? För det kan vara att det du måste ändra om till kanske inte kräver att du går och läser vidare till någonting. Alltså läser om på nytt, något annat. Det kan bara vara att jag behöver bara switcha min livsstil. För nu kanske så här, jag söker jobb inom det och så jobbar jag med det. Och sen så, nu har jag blivit fast i den här 9-5. Att jag kan inte ta mig ur. Men medan du drömde om att här, spela någon instrument, då har du ju ändå tid för att både göra det du gjorde, men också försöka etablera dig i din instrumentspelande på sidan. Så där alltså, det är lite, det beror på vad det är exakt du brinner för när du väl kommer dit och inser så oj, det jag initialt tog var inte det jag brann för. Nu måste jag ändra om och sadla om. Men vad är det som jag vill göra då? Som kommer styra lite vilken väg du tar. Men jag skulle säga det värsta man kan göra mot sig själv, det är att komma till ett ställe där du vet att det är det här jag inte, alltså det här som jag har gjort vill inte jag göra. Men du bröstar det och du fortsätter med det bara för samhället, bara för föräldrar, bara för liksom, alltså förväntningarna på dig, att du fortsätter att göra det som du hatar för att pleasa andra basically. Det är det värsta man kan göra mot sig själv. Det är lite en sån här internal tortyr som du utför. Och man kommer bara bli en bitter människa på grund av det. Det är därför det finns så mycket bittra människor här i samhället. Är min teori. För att folk är trötta på sitt liv. Och istället för att säga så här, men erkänna, vet du, det här hatar jag. Nu ändrar vi. Och så går vi något annat ställe. Och sen att folk liksom ska praisa det också. Så samhället ska inte bara, men oj, nu har du spenderat 5 år. Alltså det där, jag kommer bli galen om någon kommer fram till mig och jag försöker uttrycka mig om någon kommer bli avslösad 5 år. Jag kommer bli galen alltså. Exakt. Det är det värsta jag vet. Istället för att säga till den här personen, gud vad modig du är, gud vad starkt av dig. Att liksom så här, trots att du har slagt 5 år på det här, att bara säga så här, nej, jag vill göra något annat. Jag tycker man ska börja praisa mer sånt. Folk som är modiga nog att... för det är ändå, att ändå de här 5 åren du la, det är inte som att de var slöseri på tid på det viset. Exakt, vad skulle du ändå ha gjort? Exakt. De här 5 åren skulle komma och gå. Precis som de 5 åren framför dig kommer komma och gå. Så ditt val är så här, vill jag fortsätta 5 år till med något jag faktiskt brinner för? Eller vill jag tortera mig själv i 5 år till? Och så vidare. Så att, summan av kardemumman är väl att
Alltså att följa sitt hjärta. Ja, basically. Ja. At the end of the day, follow your heart. Exakt, och det är därför det är så smart nu i 20-årsåldern. För jag vet också så här, vissa, just det, en annan grej. Alltså i 20-årsåldern, det är ju så svårt att veta så här, det här karriären är det jag vill göra. För att man är inte så här inbakad i verkligheten. Man kanske kommer in i en utbildning och man är så här, wow, vänta lite, det här var inte det jag förväntade mig, det här var inte det jag trodde. Hoppa ut direkt, alltså direkt i din 20-årsålder, on site. Om du har tur, om du har tiden, för tiden finns fortfarande. Ja, exakt, hoppa ut direkt, vänta inte på så här, jag kanske kommer tycka om det om jag bara ger det lite, nej, alltså hoppa ut direkt. Om du får den där, för alla får den där magkänslan av att så här, det här är någonting jättedåligt. Och då kan jag bara dra mig själv som ett exempel. När jag sökte universitet så sökte jag ju till massa grejer, inte bara sjuksköterska. Och en av dem, du vet ju den här historien, en av dem var ju lärare då som Kesha. Och för mig, jag blev lärare mer för att jag blev pushad av min mamma, för hon är lärare. Så hon var så här, nu gå. Jalla. Som en riktig invandrarmamma. Och du vet, man var ju så här, okej, mamma. Så gick jag till det var så här orientering första dagen. Gick vi, och jag kommer ihåg det var i Stockholms universitet. Vi gick och satte oss i en jättestor så här, aula. Och jag satt typ så här, längst upp. Och så fort man kom in, man fick så här, en kasse med så här, Stockholms universitet och så här, massa broschyrer i kassen. Och så skulle alla liksom så här, presentera sig själva och såna grejer. Och jag kommer in där och jag går och sätter mig. Jag känner ingen, jag är helt själv. Och jag bara, oh my god, vad fan gör jag här? Alltså det kändes så dåligt. De gick igenom så här sin, vad vi ska förvänta oss, vad vi ska plugga på. De tog upp så här, pedagogi, de nämnde massa grejer som var, jag var bara så här, oh my god, det här är så tråkigt. Det här, jag kommer dö alltså, i den här miljön. Och så vid lunch, jag stack. Jag kom aldrig tillbaka. Jag kom aldrig tillbaka. Alltså på lunch, de sa så här direkt, de bara, nu går vi på en lunch. Jag tog mitt pick och jag stack. Och det dumma var att jag hade skrivit upp, man måste skriva upp så här, mail, adress och sådana grejer. Och lärarna hörde av sig till mig och bara, vart är du? Vi har börjat den här klassen, vart är du? Jag svarade inte. Jag var så här, nej, jag skiter i, jag hatar det här. Och jag bara gick hem till min mamma och jag bara, mamma, jag hatar lärare. Alltså jag hatar. Hon bara, men nej, alltså du måste. Jag var såhär, nej mamma, nej. Där stod jag faktiskt upp för mig själv. Jag var såhär, nej mamma, jag avskydde. Alltså min kropp alltså, bara kröp av tanken. Och nu är jag såhär, tack Gud att jag lyssnade på det. Alltså den här intuitionen som jag hade. Tack Gud för det. Så om du hamnar där, och så det spelar ingen roll, nu var det att jag stack därifrån på första dagen. Det spelar ingen roll om du är 1 år in i din 5-åriga eller 3-åriga utbildning, det spelar ingen roll. Märker du så här jättetidigt, eller 6 månader in, att du märker så här, oj, det här var inte det som jag trodde att det skulle vara, då spring därifrån direkt. För att, hellre det, att du sadlar om, än att du går 3-5 år i någonting som du, at the end of the day, kommer inte att märka så här, men det här tyckte jag ändå inte om. Och det kommer kännas mer onödigt, det kommer göra mer ont. Så det är faktiskt ett tips jag skulle säga till 20-åringar. För man är ju i 20-årsåldern, man är där det går att göra såna här ändringar. Än om du är 25, då har du liksom gått ett tag, antar jag, om du är inne i universitet. Men man har fortfarande tid när man är 25 också. Det. Ja, man har också tid, men du kommer tacka dig själv mer om du satsar lite tidigare. Ja, det där är sant. För man har, alltså, vi har ju alla en sån här intern grej där man den här alltså så här, rösten i huvudet som såhär, varför gjorde inte jag det här mycket tidigare? Den är alltid där. Ja. Och den är mer, jag tror att den kommer vara värre vid 25 än vad den är så här, i 20, alltså när du är 20 och är bara 6 månader in eller vad det är. Alltså, för du kommer veta att det är så här, du lurar dig själv. Det är som att du inte lyssnar på dig själv om du inte alltså, verkligen tar tag i vad du vill göra och inte göra. Och då ska du alltså, verkligen vara så här. Det är den här, du kryper av tanken av att jobba med det som du gör. Alltså så här, exakt. Det kliar i kroppen. Det ska inte vara den här, den där ämnet var tråkigt, därav nu ska jag hoppa av.
be realistic. Alltså, alla ämnen kommer inte vara roliga i universitet. Så det ska vara liksom där, du ska krypa av allting som har med det linjen att göra. För jag till exempel, jag tycker typ så här, jag vet inte typ hur jag ska så här, säga till er sen, familjen, att typ jag ska gifta mig. Jaha. Ja, men sånt där kommer i stadium. Tror du? Ja, för att också dina föräldrar, om man tänker efter, de har också varit där du är. Och sen när man väl hamnar i en relation där det blir så här, oj, men vi lutar oss mot giftermål och sådana grejer. Sådana saker brukar komma ganska naturligt. Just nu är du ensam, så då kan du inte ens visionera. Nej. Så här, hur gör man? Vart börjar man ens? Men jag skulle säga så här, i 20-årsåldern, om du är vissa kanske redan är i en relation. Jag antar att ni är inte det, kanske jag säger just. Jag antar det, att man inte är i en relation. Men jag tycker inte man ska ha så bråttom till nu måste vi gifta oss när du är 20. Alltså, calm down. Man har fortfarande ganska mycket att uppleva. Jag tycker så här, om du har träffat någon där ni var high school sweetheart, alltså att ni är liksom så här, vi kände varandra så här, gymnasiet eller whatever, och sen ni har följt varandra så här, ganska länge in till den här 20-årsåldern och börjar snacka om giftermål och så, då absolut. Men om du bara har skaffat dig en relation och ni börjar prata giftermål redan när du är 20, då skulle jag vara såhär, okej, red flag. Alltså ta det lugnt. På riktigt? Okej. Faktiskt, för att du måste också lära känna dig själv. Hur bra känner du dig själv som person vid 20 egentligen? Alltså, du måste ju också veta, alltså tänk att du försöker lära känna dig själv och sen är du i en relation där ni ska lära känna varandra på ett bra sätt. Nej, det är inte riktigt läge. Man måste vara lite självisk. Och jag tycker att det är en perfekt ålder att vara självisk. Och vara så här, nej, jag vill göra lite som jag vill. Jag vill utforska mig själv. Jag vill liksom... Det ska vara... alltså, du har en bra ursäkt. Jag tycker det är en bra ålder att vara självisk. Alltså, det var den bästa ursäkten man kunde ha. För mig, gjorde jag någonting, det var så här, men jag är 20. Hände det någonting, men det var så här, men jag är bara 20. Alltså tappade jag bort någonting, slarvade, alltså jag kommer ihåg, nu var jag ju så här, i Australien runt den tiden. Och jag tappade bort alla mina grejer, alltså alla mina, så här, jag tappade i en taxi, jag åkte taxi och jag tappade bort liksom mitt pass, min iPad, min laptop, allting. Alltså, allt man kan tappa bort. Allt man kan tappa bort när man är utomlands, som man inte ska tappa bort. Min plånbok, allt. Och jag var så här, grät, alltså riktigt så här, grät när jag ringde till min pappa då. Han var så här, men det är ingen fara, det är bara grejer och du är 20. Den där du är 20. Ja, jag förväntar mig inte, alltså han menar basically, jag förväntar mig inget annat av en 20-åring. Alltså det är perfektaste ursäkten. Så då är det inte läge att vara så här, jag är där kär och nu ska vi gifta oss och nu ska jag sitter här och planerar ett bröllop. Alltså om inte det är så att ni på riktigt är dörkära och har följt varandra länge och så. Då, alltså, så det är inte så här, det ska inte vara någon bråttom och man ska inte känna någon press, alltså berätta det för föräldrarna heller. Eller? Ja, exakt. Det ska vara så här, om jag skaffar mig någon kille, det ska vara så här, för man måste ändå få uppleva relationer. Och jag tycker också det är en bra ålder och så här, även om jag försöker lära känna mig själv, så är det också en bra ålder och så här, aha, men det finns ju killar där. Jag måste också veta hur killar fungerar. Alltså om man är tjej och om man är kille, så här, aha, men hur är det att dejta? Hur är det att bjuda någon? Alltså för jag vet ju så här, man är lite fattig i tonåren. Så då är det inte så här att men nu ska vi gå på dejt, alltså så. Utan det är mer i 20-årsåldern när man börjar universitet, CSN rullar in som det ska. Så man får lite mer så här, aha, okej, nu kan jag faktiskt gå på dejt, jag kan gå på den där bion med någon och kunna betala, alltså så här, om man är kille. Väldigt viktigt. Side-eye, bombastic side-eye. Bombastic side-eye. Ja, och bjuda på den där bio och bjuda på den där middagen. Och sen som tjej också få uppleva så här, men hur är det att gå på dejt, som en ordentlig dejt, inte bara komma och träffa mig i bilparken eller vad det är.
Eller bilparkeringen som alla människor gillar liksom. Wow. Ja, så skulle jag säga. Ta inte relationer så jätteseriöst i 20-årsåldern. Lev lite. Men om du vet att ni är i en relation, ni är etablerade, du känner varandra in, ut, bak, fram. All praise till er som gifte er så tidigt. All praise till er. Alltså du måste passa på att göra det här nu. För när du blir 30, det blir tuffare. Alltså något man verkligen ska passa på. Det bästa du kan tänka att man måste passa på att göra. Vad skulle du ha sagt till mig? Gör det här. Alltså passa på att göra det här. Och sen något som du vill att man ska gör inte det här. Undvika helt och hållet. Finns det någonting? Okay. Is there anything? För att jag märker typ, det känns som att alltså jag vill inte typ glömma bort det. Förstår du? Jag vill inte glömma bort någonting. Jag gillar att planera. Men ibland känns det som att man glömmer bort något. Men ja. Alltså det var en bra fråga. Bra och svår. Jag förstår. Återigen, alltså, det är så himla så här individualiserat. Det är det. Det är jätteindividualiserat. Men alltså, det är lite som jag redan har nämnt. Och det beror på vilken stadie man är också. Så här, eller, vart är 20 man är? Ja, vart är 20 man är. Vart tankarna går. Jag tycker det beror jättemycket på det. Så det är så svårt att säga så här, det här måste man göra. Eller det här ska jag inte göra i 20-årsåldern. Men det jag kan säga är i 20-årsåldern, om det går att undvika, om du är tjej, skaffa inte barn. Det skulle jag säga. Skaffa inte, om det går att undvika. Nej, alltså för vad har man nästan man 20 snälla? Ja, det är lite lucky som. Exakt, men om du har barn, props till och vilken krigare du är. Ja. Men det skulle jag säga så, om du är tjej och om du är kille också, Sami, skaffa inte barn. Det är lite, det är lite för tidigt. Vänta lite, åtminstone det var 22 kanske. 22. Om man måste. Så det är en grej. Och sen det som man måste absolut få uppleva när man är 20. Jag kommer bara gå tillbaka till det jag sa innan. Det är, gör dina mistakes nu. Fattar du? Och lär dig av det nu. För nu kostar de det ingenting. Som bäst, de kan kosta dig lite embarrassment. De kan kosta dig lite så här besvikelse från någon vän eller någon förälder. Men gör dina misstag nu. Alltså så här, och då menar jag så här. Inte alltså så här intentionally så här. Ja, inte exakt, så här, inte så här, nu ska vi göra bara misstag. Nej. Ja, det måste jag ju säga. Och jag menar mer så här, om du går in i en upplevelse som du bestämmer dig för och så märker du så här, jag vet inte riktigt hur jag ska fatta det här beslutet. Och så fattar du ett beslut och så visar det sig vara något dåligt, alltså något så här dåligt misstag. Alltså haka inte upp dig så mycket på just att det var ett misstag. För var lite så här snäll mot dig själv och tänk att men jag är bara 20 år gammal. Förstår du? Det är då det är läge att säga att skylla på sin ålder, om man säger så. Och jag brukar jämföra det med barn. Och då är det mer så här, det var en TikTok som jag såg. Och då var det en unge som var liksom så här, trotsig eller whatever. Och sen så sa mamman till den så här, men varför gjorde du så? Varför gjorde du så? Och hon var så här, men I'm just a baby. Ja, jag tror jag har sett den där. Ja. I'm just a baby. Jag tycker applicera samma mentalitet i 20-årsåldern när du väl stöter på något misstag och bara, men jag är bara 20. Ja. Jag var 20 bast. Ja, exakt. Jag tycker man ska applicera samma mentalitet som den här ungen. Just a baby. Jag tycker det var så där gulligt, men det är så sant. Haka inte upp dig på så mycket. Om det nu är ett misstag så här, man ska inte haka upp sig så mycket. Dra lärdom av det snarare och vara så här, okej, nu vi tar det där i bagaget och så här, okej, till nästa gång vet jag si eller så. Ja, så det skulle vara mina 2 tips. What to do and not to do. Not to do. Wow, damn. Man ska verkligen passa på i 20-årsåldern och bara göra det som man vill göra. Ja. Med
alltså responsibility. Ja, det är klart. Återigen, jag kommer alltid säga, för folk är så här, de kan ta det som så här, men nu ska jag ut där och leva mitt liv och fucka ut. Nej, det är inte det vi vill, utan lev responsibly. Typ så här, njut av ditt liv och njut av världen med lite mer försiktighet och var inte så naiv. Så var inte dum, alltså, Det är det. för det är svårt att... Det är så svårt för att som i 20-årsåldern, som sagt, den där hjärnbarken, den är inte där. Så din risktagande, den är wild and free, precis som du. Ibland gör jag så här. Jag är orolig för mig själv, man ska inte ljuga. Ja, så lite småläskig. Och som är på andra sidan, och liksom, ibland kan jag vara såhär, vad sa du? Jag vet. Vad menar du? Vad sa du? Sjuka saker. Ja, men jag förstår ju. Alltså, jag förstår ju, det där kommer komma sen, det här med ansvar. Men som sagt, var inte så naiv. Det är så lätt att åka utomlands och bara, nu ska jag leva. Men tänk på att det finns andra människor som inte har så här goda intentioner där ute. Och sen även om du är ute, om du är tjej, var försiktig. Så här, ring någon. Alla som vet, jag behöver inte förklara, ring någon bara. Det är enda jag kommer säga. Mitt i natten, ring någon. Du vet redan. Vi vet redan det här. Exakt, tyvärr. På klubben, håll din dricka nära dig. Sådana saker. Sådana grejer. Det är så viktigt i 20-årsåldern. Att tänka på det, för att man kan vara såhär, nu ska vi ut och festa, och så baren, och så beställer man dricka och så ställer man den bara. Så nej, håll din dricka nära, ring någon när det är mitt i natten. Vänta hellre på en taxi. Om taxiföraren ser skum ut, ta nästa. Fattar du? Wow, Vivian, det här var väldigt bra råd och tips. I'm very happy that you could join. Ja. Det var jättenice att ha det här. Vi vill se det flera gånger, eller hur? Jo, absolut. Om ni vill ha mig, jag är här. She's here. Jag är big sister till alla. Ja, exakt. Big sister till alla, Jag dör. Och vad ska de inte glömma göra? För jag glömmer själv se det i mina videos. Tell them. Like. Comment, subscribe, dela med någon. Dela. Ni vet, ni fattar grejen. Do what you gotta do. Så får vi säkert höra i nästa. Vi hörs i nästa video helt enkelt. Må bäst tills dess, så hörs vi.